Hej hej allihopa och välkommen tillbaka till Pokémon Let's Go Eevee. Det är jag som är Danne och idag så ska vi först hitta en kompis här. Men jag tror vi ska gå mot Diglett Cave tror jag, och det kommer bli spännande. Ser vi till Diglets. Åh nej, tusan. Hon såg jag där förut, hon var lite cool. What up, vem är hon? Är det kanske en gymledare? Wow. Du hade färg på dig. Och jag är på måla havet. Och sen missar jag skeppet. Åh nej, vad tråkigt. Ja, jag stannar det här istället. Tror jag gillar ändå havet här i Kanto. Okej. Ja, Kantonian-tränaren. Kan du battla min Fairy-type Pokémon? Vill jag battla den? Ja, visst. Okej, okay, då kör vi. Ska vi se vad Fairy-type kan göra. Wow, okej. Okay, så jag kunde prata vidare, men jag pratar med igen. Då blir det battle. Nice! Fairy-type, men trainer Mina... Jigglypuff, ja, räknas som fairy, all right. Säv inte ner mig, snälla. De gillar inte fighting, tror jag. Och vi har bara... Vi kör Sizzlin. Sizzlin slide. Oh! Yeah, burn! Sable. Ursäkta? Ursäkta? Får jag inte göra det någon mer? Not cool, man. Ja, men nu gör vi Buzzlybusta. Buzzlybust! Jag var inte lika stark på den, men det gick bra det också. All right, ska se här. Mr. Mime! Mr. Mime! Vi tar Ivysaur. Bara för att. Bara för att det är kul. Den är en psychic. Jag vet inte, jag har ingen direkt över dem hos psychic. Man ska väl vara ghost för det, eller? Det är så dåligt på typer, jag kommer aldrig ihåg. Jag har inte skrivit, men jag kommer knappt ihåg ändå. Vissa är bara ologiska för mig i mitt huvud. Jag vet inte varför, men vi kör direkt en Leech Seed. Jaha. Är det det? Avoided attack? Nej. Psywave. Au. Nu du. Yeah. Så, tackar. Så, mycket healas vi nu här. Du har 47, då går upp till. Ah, healas 7 stycken. Okej, okay, men det är inte dåligt. Ge en wine whip. Du kan du inte. Ah, så irriterande. Wine whip. Oh, det var inte så dålig. Critical hit. Ah, det var därför. Ah, annoying. Okej, okay, bra. Snyggt. Healas upp. Jag tror jag måste byta ut Ivysaur nästa gång om man får mycket mer pisk. Men vi tar Poison Powder tror vi. 40 ner till 24. Ja, men det är lugnt, då hinner vi gå till. Så, kolla! Yes! Got Poison, bruh! Yeah, och så gör han illa sig också. Och vi healas. Det är ju jättebra. Ah, det gjorde det ganska mycket ändå, det är inte dåligt. Okej, okay, då vinner vi den här scenen ju. Då tar vi en nej, inte Leech Seed! Vad gör jag? Åh! Oh. My bad. Ah! Åh, oh, gud. Så klantigt. Nu måste jag ju byta. Eller? Det räckte precis. Jag behövde inte byta, vad tur. Inte det tror jag, men ändå. Iru level 20, snyggt. Markat 19, oh, vi har en kvar. Nice. Åh, oh, jag är chockerad av din styrka. 2600 och en bottle cap. Bottle cap? Vad är det? Eller alltså, jag vet att det är en... Okej. Okay. Kork. Eller kapsyl, bottle cap. Du och den Pokémon bättre med varandra. Det är jättebra komposition. Jag skulle verkligen vilja måla en bild av er. Ja, men gör det då. Om vi bettar igen någon gång. Okej. Okay. Jag vill se vad bottle capen är för någonting. Sådär. Beautiful bottle cap that gives up a silver gleam. Some people are happy to receive one. Ah! Man blir glad, vissa personer kan bli glada om man får en. Så det kanske är ett special-event om man ska ge den till någon. Kan vara... Oh, ja, vi kan bettar gymmet, ja! Ah, det har jag faktiskt glömt bort. Det passar mig jättebra att de visar väl till vad nu. Kan du gå hit? Jag bara, ja! Vad bra! Men vi ska först gå och heala. Heala lite grann.
Oink. Så jag har ingen aning vilket element det här gymmet är liksom. Så det kommer bli spännande. Men vad roligt, då kan vi gå gym nu. Jag hade helt glömt bort att det var den här sån också. Bam. Yeah. Ja, det är Pokémon mycket bättre nu. Ja, men tackar och bockar. Superbra. Nu är det så här. Då ska vi... Jag vill inte spara nu, det är inte att gå dit ner. Vi kör bara. Ja, men ursäkta mig här. Vi ska gå och battla. För nu kan Eevee göra den här attacken rakt av. Alltså, det är ju bra. Yo, du! Här är Vermilion's Center. Pokémon gym. Ska vi köra? Din Eevee kanske kan göra någonting här. Vad tror du, va? Det som vi just har lärt oss. Chop down. Kom igen. Gör en grej, Eevee. Oh my god, yes. Åh, oh, snyggt. Wow, det var jättebra. Nu öppnar du vägen till gymmet. Va? Du kunde gå mot gymledaren. Jag väntar på dig där inne. Okej. Fantastiskt. Kan vi ta några hemliga saker? Nope. Jag ska inte lägga en Magikopter ut på marken och bara chilla med sin tränare. Wow. Är det ground det här, eller? Electric. Åh, det är Electric Surge. Ah, hej. Jag väntar på dig. Surge är, han är electric type. Så flying och water är inte alls bra. Då kommer vi paralyzed. Kan bärta resten av hans rum. Okej. Okay. Så jag behöver inte göra en special här för... Varför är den här röd? En röd tunn... What? Red trash can. Okej. Okay. Jag bärtar väl alla då, helt enkelt. Det här stället får inte barn vara. Stick ifrån. Ja, det är lugnt. Vi klarar oss. Säger Dwayne. Nu kommer jag köra direkt med Eevee bara igenom. Magnemite. Ha! Säger jag save. Ha! Kör vi lite fire brand. Inga problem. Jag vet inte varför. Jag bara tröttar aldrig på den här fight-lågen. Jag tycker den är fantastisk. Yeah, du visste hur du kan göra, Eevee. Ja, du vet. One hit wonder. Det här ställer inget för barn. Wow, du blev jätteförvånad. Ja, jo, men underskattar du mig så. Vi har en megafon i handen. Jag är kanske väldigt lätt och så, men jag gör mitt bästa. Okej. Okay. Det kommer gå bra, jag tror på oss. Rocker Bailey. Ah, oh, yes, rocker. Jag ska ha en gitarr eller någonting, jag ska göra det mer som en rocker. Du är ingen self-destruct för de där. Jag pallar inte de där gubbarna som kan self-destruct. Det suger. De är så himla starka då. Men jag tror att det är fire som är bra. Det är det bästa jag har mot de här. Så det finns slime. Och så har du en till sån, eller? Voltorb. Okej, okay, men ska vi pröva med Bullpix? Bara för att. Sån är jag. Jag vill ha lite mer variationen. Oj, oj. Yeah, boy! Come on, man! Jaså, du tror att du kan det här? Det gör vi... Jag är confused, Ray. Vi går in för striden på, som om det här blir en lång strid. Wow, snap. Confused, Ray, man. Yeah, boy! Så ja, vem är egentligen din fiende och vem är din vän? Och tänk på de banorna förut. Och sen så gör vi en Ember. Slå dig själv. Nej! Au! Au! Nej. Nej. Nej, jag måste byta ut, annars ryker den. Tusan! Men vi kör med... Vi kör Geodude. Geodude! Come on, man! Hallå där! Jag vill slåss! Det är ändå confused till. Men varför står han inte sig själv för? Au! Au! Vi gör Rock Slide. Confused. Men varför får han alltid? Varför får han inte göra illa sig istället? Tusans elände. Rock Throw. Nu är boink. Ingen self-destruct nu, då blir jag, det är inte coolt, kompis. Och så snap out confusion, det är det sämsta confusion ray ever. Alright.
Ah, ja, men det blir Eevee Battle resten av gymmet då. Eevee klarar det. Yeah, boy. Massa XP också, det är jättebra. Eevee level 26, alltså 26 snap. Wow, nej! Ja, men det var ju lightweight, så det är lugnt. Hey. När jag var med i armén så var Lieutenant Surge min CO, commanding officer. Okej, okay. Alright. Sure, varför inte? Gentleman Tucker. En gentleman, säger vi. Jag tränar mycket gentleman där på båten, så det är inga problem för oss det här. All right. Ska vi se, vad ska vi göra? Vi ska göra... Nej, men vi gör en sån. Sist in slide, det är bara en grej. Oh. Yes, critical. Fantastiskt. Fantastiskt bra. Ja, oh, så ägt. Jag har en tucker. Åh nej, du är jättebra ju. Tack så mycket, tack. Tack så mycket. Jag tycker jag är duktig. Okej, okay, så... En blue trash can. Det måste vara någonting i någon av de här. Vad säger du? Okej, okay. Jag hörde switch i... I heard there isn't a switch in any trash can next to the red trash can. Okej. Okay. Åh, okej. Okay. Efter den första switchen måste jag trycka på en the second right after. Two switches are adjacent, men bredvid varandra. Okej. Okay. Kan det vara det här? Åh. Oh. Ah. Men bredvid varandra, så då måste den andra vara typ här då. Nej. Åh, nej. Men nej. Åh, okej. All right. Ja. Yeah, boy. Ten search. Hur känner du det där då? Tyckte du den där? Släpps igång nu, men bara nej. Haha, tjena grabben, välkommen till Vermilion City Gymmet. Titta på det här, ja, en riktigt liten utmanare. Ja, du har verkligen nerver av stål för att du vågar gå fram mot mig. Ett Pokémon Battle är krig, jag ska visa dig civil person. Jag ska chockera dig tills du förlorar. Puns intended. Gymleader, Lieutenant Surge, oh yes. Badam. Ja, alltså du har en Voltorb, säger du. Vad sägs då som att jag gör en sizzling slide? Oh, han var snabbare än mig. I avoided, wait what? Vad hände, what? Vad tryckte jag för? Den är han är ganska höglevelad faktiskt. Okej. Okay. Då ska vi se, han är level 25, alltså det är crazy. Thunderbolt. Au! Wow, vilket steg upp det blev mot Surge, alltså. Okay, jag kanske måste byta ut nu för att få lite underlättad på... Vi får se vad vi har. Magnemite. Nej, men den kör vi på, för det, annars den har jag kört med eld på förut, så det har gått jättebra. Det har gått super, den är bara så höglevlad. Han lär ju om Magnemiton, så har han det originalet, det tror jag faktiskt. Jag är snabbare i alla fall. Oh, yes! Aha! Alright, inga problem, mannen. Alright. Raichu har den, ja. Ja, det är en Raichu han har. Just det. Jag tror han har det i animen också. Raichu, kolla på den. Ah, oh, Raichu. Sissy side. Hadouken! Ah, Ben Burn, yes! Det går ju jättebra. Ah, wow. Wow. Oh, nej. Okej, jag skulle kunna heala, men det gör jag inte. Jag tror inte vi behöver det, det är okej. Okay. Vi är snabbare, så inte han gör quick attack så. Sissy side. Ha! Ja! Haha! Got nothing on us, man. Jag tror att han har en Raichu i animen också. Jag kommer inte ihåg, och så länge jag såg animen. Yeah, boy! Och den kunde inte quick attack och typ sån grej. Vilken chockerande händelse! Du är riktigt bra, grabben! 4000 spänn. Kaching! När man köpt en switch direkt, alltså. Åh, oh, nej! Ja, okej. Okay. Här får du Thunder Badge då, grabben. Yeah! High five! High tail! Ja, det är inte allt du får. Du är speciell, grabben. Varsågod. Jag fick Surge's autograf! Yes!
Var inte orolig. Det är inte det enda jag ger dig. Thunderbolt också, nice. Vi fick hans autograf. Ja, oh, vad roligt. Åh, oh, fantastiskt. Läraren elektrik. Ja, men det fattar jag, det fattar jag. Oh my god, yes. Jag undrar om autograf är värt någonting. Autograf. En autograf från Virgin City gymledare Serge. Han skrev, lycka till graven. Okej. Okay. Åh, oh, vänta. Kan jag skapa, ska jag skaka på den här nu? Vad händer nu? Ah, okej. Okay. Gå tillbaka till det här läget. Han är trött. Secret Techniques. Ah. Det där han kan se sig. Okej, okay, det är det man ska göra där. Jag fattar. Du är så bra du. Kan jag få en high, nej. Kan jag få en high five? High five? High five? High five? Nej. Okej. Okay. High five. High five. High five. Jag vill bara att du ska en high five. Yeah. Nej. Få en high five. Ingen high five. High five. Nej, men strunt i det då. Ingen high five för dig. Jag såg när du hände upp tassen. En tass tänkte jag, då kanske man kan få en high five. Men så blev det inte. Tusan. Det här ogräset alltså, det växer upp hela tiden. Vad i hela friden? Klipp ner det. Nej! Yeah. Så bra. Oh, Misty! Oh, hej, är det du igen? Wow, så du vann mot Surge. Ja, du måste vara riktigt duktig. Ja, du lär sig en sak eller två. Ja, till och med Pokémon försöker deras bästa. Oh, hon gillar vår Pokémon. Ja, tack. Tack så mycket. Och jag, ja, jag ska gå och simma i havet. Det är många gånger som vill ta lite lugnt på en stor pool och gå och simma i det stora blå. Var är du på vägen näst? Till Diglett-tunneln. Ja, det är ganska nära. Om inte vart så kan jag visa dig vägen. Vill du ha en guide? Ja, sure. Det är till höger. Men du kan följa med ändå. För sällskapets skull. Man ska aldrig säga nej till sällskap. Det är trevligt. Man behöver inte... Ibland så, även om jag vet vägen, så är det trevligt att bara gå med någon. Så, sån är jag. Här är Diglett-tunneln. Diglett-tunneln så kommer en väg till sig själv. Du vet säkert jättemycket bakom dina. Yay! Okej. Okay. Coolt. Men vad är det här, den här vägen då? Det ska man sen kanske. Har inte vi en map? Town map. Use the site. Ja, precis. För du ska åt det hållet sen. Men Diglett Cave går bara inåt. Jag tror man bara kan gå ner i den och kolla läget. Det är bra. In Diglett Cave! Vi ska fånga Diglett också. Nu ska jag äntligen. Det var längst vi fångade nu. Hallå där! Vi slår inte, den här tunneln är jättelång och det är gräven bara av Diglett. Coolt. Bam, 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 bam. Inga Diglett än, vart är de? Nu vill jag ju fånga alla. Vart är de? Nu ska vi vinna. Ge mig lite XP, kompis. Dugtrio! Oh my god, det är en liten Dugtrio, men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Vi ger dig en liten berry. Hello, little Barry. Varsågod. Oh, snap. Jag håller snett som vanligt. Kom igen. Come on. Come on. Ah. Och så nära. Vi gör en till. Raspberry. Jag har bara 14 raspberry. Typ. Jag måste köpa fler från den. Okej. Okay. Oh. Så ska det se ut. Kom igen. Come on. Ah. Tusans elände. Alright, men vi gör en... Vad är Napberry? Är det lika... Det är, ja, det är som i Pokémon Go alltså. Det är samma. Okej, okay, men då prövar vi med en bättre Pokéboll va? Vi har 59 sådana. Jag tror det var mindre. Okej. Okay. Och hopp. Oh! Kom igen, kom igen. Nej, men va? Va? Jag säger nej. Vem tror du att du är Diglett? Dugtrio. Åh, vad? Men kom igen! Kan jag snöra till sånt här nu på dem då? Kom igen, varför ska vara det här så svårt för nu då? Åh, slöseri! Come on! Come on! Come on! Nej! Men vad? Vad är det här? Okej, okay, gör det igen. Gör det ordentligt. Gör det ordentligt. Okej, okay. Och hopp! Nu då, kom igen. Upp, upp. Ah, what? Ja, ah, okej. Okay. Nu då. Oh, oh, oh. Ah, yes. Haha. Tror du skulle komma undan, men det gjorde du inte. Jag säger nej. Åh, oh, snap. Kolla vad nära ett magic på god level nu också. Fantastiskt ju. Bibbeludoo.
Dilleral. Ja, Dag Trio kommer nu till Pokédexet. Ett team av trillingar som kan gräva ner till 60 mil. Wow. Okej. Crazy sauce. Nu är en vanlig Diglett också. Ah, där var vi en. En vanlig Diglett också. Yay! Ah. Hej! Kom igen, kom igen, kom igen. Excellent direkt. First throw. First throw. Haha! Yeah! Så lätt kan det gå. Yeah, first throw allting. Oh! Mega level. Kommer det utvecklas nu? Jag tror det. Kolla. Oh my god! Bam, bam, bam. Åh, yeah! Så ser det ut. Folk trodde inte på Magikarp. Jag säger nej. Det bästa. Gyros är sjukt stark ju. En brutalt enorm och destruktiv varelse som är känd för att förstöra städer i gamla fornorda tider. Jesus, det är crazy sauce. Lash it bite! Yay! Perfekt. Yeah, fin Diglett. Diglett gillar mörka ställen, men det är största delen av sitt liv under jorden. Ibland kommer upp i grottor. Som nu! Yeah. Ba-baum. Ja, vad spännande. Ah, ursäkta mig! Jag vet inte varför, jag var också så här uppmärksam. Jag vet att det finns en liten chans att man kan få en shiny också alltid. Så när man ser att de glittrar, det är då man ska gå ut efter dem. Ah, så blir man lite hoppa till lite när man ser dem. Jag vill ha en shiny av någonting. Hej, hej. Ja, det är en tunnel som är mörkare. Ännu en mörkare här. Okej. <Okay. laughs> vart är vi nu? Wait, what? Vart är vi? Oh. Danne! Kommer du ihåg mig? Jag är professor Oaks assistent. Jag är jätteglad att träffa dig. Vill du lära ett trevligt trick? Nej, det är alldeles för ljust här ute. Jag väntar här inne. Kom in när du kan. Ska vi lära oss flash av honom? Flash, att får man lära sig två sådana starka HMs direkt, det är ju coolt. Åh, du kom in i alla fall. Ja, visst, du kommer direkt, ska jag lära dig någonting bra. Kolla här nu. Visst, som heter Light Up. Ja, du stänger av ljus där inne. Nu är det väldigt mörkt och fint. Håll andetaget nu, och så gör vi så här. Ja, jättebra. Ja, visst. Jag kan lära dig det gör också. Ja, Eevee vill lära sig den. Ja, Eevee kanske vill lära den. Ja, visst. Kan du få lära sig den här tekniken? Kan du få göra det? Din Eevee är speciell. Ja, visst, fascinerande. Här. Lär dig det nu, Eevee. Lugna ner dig, andas och sen tänd upp allting. Yeah! Alltså, två stycken stigeltekniks direkt, alltså. Nice, ooh! Ja, oh, just din Eevee är verkligen duktig. Wow, vad häftigt. Oh, jag vill gå igen rock tunnel, om man har den. Okej. Okay. Så när man har den så kan man göra det. Det är inte dåligt. Jag har inte menat att peta på den egentligen, men... För nu när vi har det, då kan vi gå in i Rock Tunnel. Jag tror den är senare, jag vet faktiskt inte. Det är lite... Ja men, pattan! Åh, hej Danne! Har du lärt dig Liza från Professor Oaks assistent du också? Va? Ja, du lärde dig inte, men Eevee gjorde det. Men din partner är verkligen jättehäftig. Vet du vad? Vissa ställen du faktiskt kan använda den. Ska vi gå dit tillsammans? Okej. Okay. Kom igen! Nej, men jag vill gå... Ska vi... Va? Va? Vart är vi? Okej. Men vart är vi? Vi gick upp nu. Ja. Så vi är här uppe nu. För vi skulle kunna... Man kan använda... Vi är i den här staden. Vi kan använda den här för att öppna upp ditåt, ja. Jag förstår. Okej, nu är jag med. Var det någonting värt att gå ner där vi var förut? Vi kommer ihåg det en annan gång, tror jag. Det är inga problem. Men hörni, här har vi den här episoden i alla fall. Riktigt, riktigt kul spel att spela. Och det märks att ni tycker det är roligt att hänga med det här. Det kommer mycket tips till mig. Och jag har ju svårt att komma ihåg allting. Men jag gör mitt bästa. Och det är kul. Det är det som är huvudsaken, eller hur? Det är riktigt, riktigt roligt att spela. Jag hoppas säkert att jag kommer att öka tempo lite grann på det också. Jag kommer spela det ännu mer i framtiden. Så det kommer lite oftare. Men det bygger sig. Tack för att ni tittade. Nästa gång, det är jag som Danno. Hej då!